välkomna. Hej och välkomna. Hej. Står i vårt lilla så. Lilla vad heter det? Vad ska man kalla det för? Det här ser ut som en bunker, men det är inte en bunker. Nej. Man skulle kunna, fast du vänta. Jag kom på en grej. Det gjorde du. Ja, det skulle vara dörrar här sa vi ju. Då. Det går inte, det finns ingen mitten. Nej, men vi får köra dubbla. Mm. Vi ska bygga ett kontrolltorn här. Ja, det är väl det som är tanken. Det ska se ut som ett så här flyg, vad sa vi? Flygledartorn tror jag. Flygledartorn, exakt. Och sen, så det kommer gå upp här så det blir som en liten svamp här uppe. Mm. Som i Örebro. Ja, just det. I Örebro har vi en svamp. Ja. Ja. Tänk vad du kan. Mm, jag har varit i den. Rikskunskapen. Ja, det har jag också varit. Det var ju förra sommaren. Jag har gått fika. Jag var där för 25 år sedan kanske. För 25 år sedan när du var 4? Ja. Typ. Ja, skulle fylla i alla fall. Ja, exakt. Ja. Stänga glasögon. Tack. Jo, här vi ska ha kontrollrum här inne så vi kan fjärrstyra alla våra spawners. Tanken är ju då att vi ska ha sådana superspawners runt över hela, ja, hela skiten här. Ja, alla mobs vi kan få tag på. Mm, och det ska vi få. Finns inte så stor mening med mer än att det är jäkligt häftigt. Visst finns det typ ekorrar och sånt i Twilight? Ja. Kan vi få såna också? Inget i Twilight kan du göra sånt där på. Jag vill ekorrar här. Ja, men vi kan hämta ekorrar med Portal Gun. Ja, det kan vi göra. Fast jag tror de dispånar inte helt. Vad får man av ekorrarna? Ingenting. Ingenting. Nej, det finns små fåglar och grejer som inte, och kaniner som inte heller får någonting av. Det är kul att titta på i alla fall. Ja. Jag vet, kommer inte ihåg om vi visar det, men det där är en Enderman spawner i alla fall. Och ja, den vill vi inte trycka igång än. Det där är en spawner. Ja, just det. Den har bara en spak på sig för jag orkar inte göra trådlöst just då. Vi testade ju Enderman spawner och den funkar riktigt bra. Men Endermansen gillar ju att teleportera sig när de blir slagna. Mm. Så det är fullt med Endermansen nere ibland. Ja, speciellt när det regnar för ingen landar på backen och alla teleporterar sig ner här. Mm. Så det var ganska fullt där nere just då. Men när vi får bygga någon typ av rör, bara så de åker i ett rör ner så blir det bra. Ja, vi provar dörr. Jag har två dörrar på mig här. Så men du kan testa. Det här är reinforced stone och det där är reinforced glass och det här är concrete. Så jättelång tid att ta sönder det. Ja, det är jättehårt. Re-in, så här gör man dem. Men advanced alloy och så sten, jättelätt. Och det är samma här nästan. Ja, men det här såg väl rätt coolt ut. Ja. I alla fall utifrån. Utifrån såg det ascoolt ut. Ja, det såg bättre ut utifrån. Mm. Ja, det såg riktigt bra ut utifrån till och med. Men kan vi inte ha dem där bara för syns skull så flyger vi upp underifrån i alla fall. Ja, precis. Absolut. Vi fixar dörrarna sista av allt i så fall. Ja. Fast, ja, jag gjorde 4 dörrar gjorde jag. Ja. Jag kan sätta dit de andra 2 med bara för att. Så blir det lite symmetriskt i alla fall. Jag sönder varsin sida här bara. Ja, just det. De här gick fasen. Ja, vi har en massa sådana. Jag fick för mig att man fick tillbaka dem där, men det fick man ju inte. Nej. Reinforced door, det gör man. Ja, men det ser lite coolt ut inifrån också. Det är som nästan så här sjukhuskänsla på dem. Ja. Concrete, det är ju betong. Mm. Här är rebar. Då gör man i en rolling machine, jättelätt. Jättelätt. Och jättesnabbt. I framtiden. Ska vi, vi kan sova lite. Ja, det kan vi göra. Vi ska väl ha 2 våningar på det där, antar jag. Sa vi väl, på svampen. Det sa vi inte. Det har vi sagt. Har vi? Nej, inte i avsnittet, men i off-cam. Jaha. Okej. Okay. Här är Wrath Lamps förresten. Men därför gjorde du så mycket konkret. Ja, jag tror du menar 2 våningar i själva bullen. Ja, fast nu. Nu är du ute och cyklar, farbror. Ja, precis. Breath Lamp har vi gjort. Ja, jag trodde man skulle forska fram dem, men det skulle man inte, utan man gjorde dem så här med Dark Iron Ingot och en Wrath Igniter som man gör så där. Och en sån där gör du med en block of Dark Iron. Då tar man en Wrath Igniter och eldar på ett järnblock. Så får man sådana. Det ska man vara väldigt försiktig med.
Ja, det brinner rätt bra. Ja. Vi gjorde det ut i vattnet. Vi satte ut ja, massa järnblock så här och sen tände vi eld på skiten. Så blev det såna. Ja. Du skulle säga något. Skulle jag det? Det ångrar mig i så fall. Jag ångrar livet. Du sa någonting och man gör såna och sen, jag tror du sa något sånt. Ja, det var väl det. Man gör såna genom att man eldar. Jaha, okej. Okay. Ja. Ja, men det blir bra. Mm. AFK! AFK? Vem var ni? Du hoppar in i AFK-hål. Ja, hoppar du in där? Ja. Ja, den är fin. AFK-bås heter den till du. Ja. Kunde ha varit en annan typ av bås, men nej. Ja, det kunde det ha varit. En liten R. En liten R, ja. Hur hög ska vi ha den här lilla wackan nu då? Hyfsat i alla fall, va? Ska vi se. Den är... 5, 6, 7, 8, 12. 12 hög. Och sen börjar sponchen, höll jag på att säga. Ja, vi provar. Hur många var det du sa? Det är 5. Det här blir väl 5 nu då? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så här hög blir det då. Och sen börjar pris. Så har vi svampen där ovanför. Ja. Eller ska vara ännu högre? Ja, jag tror vi måste ha den lite högre faktiskt. Då tar vi 10 till. Tror du det? Ja, vi får väl köra på det. Undrar om jag skulle dra på lite advanced alloy. 9-10. Det känns som att... Ja, mäktigt. Ja, jag tror det där blir riktigt bra. Men jag drar på lite sånt, för annars så... Ja. Annars kommer det ta slut. Vart börjar andra våningen sen då? Blir det efter... Så ja, det blir väl när svampen börjar, va? Ja, just det. Så man är i svampen. Mm. Kontrollrummet. Okej, så det här blir som någon sorts hall här nere då? Ja, precis. Då får vi sätta lite datorer här för syns skull, tycker jag. Absolut, det kan man göra. Och portalgrannen. Mm. Den måste vi ha där uppe. Mm. Det är väldigt viktigt. Advanced alloy. Kommer jag inte riktigt ihåg. Tin, bronze och refined. Vart har vi refined då? I röven. Oj, vad mycket sånt vi hade. 1, 2, 3. Åker du racerbil? Ja, racerstövlar. Vad hette det där barnprogrammet med hon med röda stövlarna? Mm, var det inte William som ska stövlar? Var det inte en tjej? Det var väl någon som typ slog ihop klackarna på stövlarna och så ja. fick han önska sig. Ja, William som ska stövlar. Jaha. Ja, precis, för mig var en tjej. William som fixar allt. Det lät som någon som typ byggare Bob eller något. Ja, nästan. Det såg ut exakt som byggare Bob, fast det var tecknat. Och vad svårt det är att prata och försöka göra någonting. Är inte byggare Bob typ animerat med dockor? Stop motion. Är det? Eller är det datanimerat? Jag har aldrig sett byggare Bob nämligen. Jag tror att det är datanimerat. Tror ja. Jag. Brorsans ungar älskar byggare Bob i alla fall. Ja, det gör de här. De med. Har alla de här leksakerna. Asså? Alltså, inte alla, men... Ah! Ja, jo, okej då. Alla. Ja, de har alla. Nu ska vi se, nu ska vi ha... Bortskämda. Oh. Vad skulle jag ha? Jo, 1,5. Det är jättesvårt att försöka räkna och... komma på vilka material jag ska blanda för att det ska bli rätt och sen prata samtidigt om något helt annat. Jättesvårt att prata och tänka samtidigt. Ja, det är faktiskt det. Mm. Man är inte, när man ska tänka på någonting helt annat än det man pratar om. Absolut. Jag går inte igen. Jag tittar 4 gånger vad det är jag ska ha för något. 1, 2, 3. Just det, quarryt är klart förresten. Ja, just det. Vi kom ner, de här vilken våning kom du ner till? Vad sa du? 9, eller vilken våning? Ja, den kör ju helt tomt. Ner till bedrocken. Men kör den bedrock också? Nej. Då blir det ju inte helt tomt. Nej, bedrocken tar den ju inte bort såklart. Nej, såklart. Tintin. Aj, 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 jag bryter. Jag vet inte vad jag pysslar med riktigt. Nej. Jag hoppas att det blir rätt i slutändan. Ska vi ha mer reinforced glass runt den här kärnan, antar jag? Ja. Det måste du väl ha, annars blir det väl dumt. Jag tror det kommer se väldigt tråkigt ut annars, väldigt grått. Ja.
väldigt grått och tråkigt tror jag det kommer se ut annars. Det ser jättetråkigt ut nu när jag gjort själva grunden. Ser tråkigt ut? Ja, vi måste ha mycket mer glas. Vi tar på typ var tredje tror jag. Stopp i systemet. UFO som har lagt i spindelöga här i. Ja, just det. Det har gjort det. Ja, det har varit ett stopp i systemet. Mm. Mm. Apropå det, hur går det med magen? Jo då. Det går bättre idag än vad det gjorde igår i alla fall. Ja. Så mycket kan jag ju förtälja. Ja. Jag har bara varit på toan 6 gånger idag tror jag. Ja, trevligt. Jaha, inte alls så tokigt. 6 gånger, det är... Det är mer än 4. Mm. Mm. Om man lägger till 2 sen. Ja. Så. Ja, du tog allting där, just det. Mm. Ska du ha? Nej. Jag kan visa vad de här gör. Arcane Levitator. Just det, de här har UFO-forskar fram. Om man går upp på den här så... Åker jag upp 10 block. Inte bilda flux nu, softies. Nej, okej. Okay. Och sen går jag upp på 2 stycken. Då är upp i 20 block. Yes! Jag är lika högt upp som dig. Hej, hej! Ja! Ska vi köra dem i mitten då, kanske? Det här är det precis rätt höjd? Jag tror fan det, eller? Vi ska testa. För det där är 20. Det blir väl... Sen blir det ju plus de där två. Så det blir väl 22. Antar jag. Mm. Nej. Kom igen, Lena. Ja, nej. Eller? Jag tror det. Då åker ju upp och ner, men... Om jag står här, då bildas det flux om jag bara står här och vilken, hänger. Vilken... Ja, jag kan kolla. CI är det va? 86 står jag på. Ja, jag hoppar mellan 86 och 87. Ja, men då är det väl ändå. Typ stanna på 87 nu. Ja. Så det går ju. Men jag kanske inte riktigt vet varför. Vi kommer ju inte upp hit ändå utan. Nej. Utan jetpacken, då kommer vi inte upp i hålen. Så är det. Jetpack. Men det ser rätt coolt ut. Fast nu tittar jag på fel sida. Kan titta där du har byggt ja, klart. Ja, men som sagt mer glas. Ja, absolut. Men det ser ändå rätt majestätiskt ut. Ja, det håller jag med om. Vi måste fixa i golvet här. En rim måste vi ha. Det är lagom fullt när man ser konkreten här under. Ja, precis. Vi får göra såna här coola plattor. Det går inte att göra dem där. Nej, men av andra block. Ja, men jag tänkte här. Här. Precis, så. Vad tror du om den här höjden? Bara för att gå över till något helt annat. Mm. Är det min artistiska ådra som är helt fel ute? Ja, men det funkar väl. Det är bara en här nere i och för sig. Ja, jag vet. Jag kanske, ja, men det kan vi inte göra så mycket åt. Jag kanske hade tagit en till emellan. Ja, så kör vi dubbel här. Det blir massor med glas. Ja, det... Då måste jag göra ännu mer advanced alloy. Fiskmås. Jag tror du går för den förresten. Wee! Där har vi den. Åh, gå jättesakta. Ja, men jag provar att sätta dit lite här runt. Kan jag få lite granna? Ja! Om du har något kvar. Stackis. Tackis. Typ så här. Oj. Första blocket har varit fel. Åh, de här är jättehårda. Ja, du tänkte ju runt här, eller? Ja, så här. Så slipper man se den skiten från sidan. Och sen underifrån kan vi sätta så här plattor. Ja, men visst. Av någon annan sorts sätt. Svett on my balls. Oj. oj nu. De sjunger det i en film. Det handlar om en komedierappare som sitter i fängelse och sen sitter han i cellblock 14 och sen rappar han om när han sitter i fängelse. Jaha. Jättekul. Ja, du gjorde så där. Ja, det verkar jätteroligt. Ja, den är typ från 80-talet. Mm. Oj vad skrattade när jag hörde. Mm, 80-tal. Oh, ja, det är grymt. Ja. 80-talet är du. Vart tog du vägen? Jaha, jag tror du pratade med mig. Tänkte jag står ju precis jämte. Ser han inget? Jag är helt blind i huvudet. Ja, blind i hjärnan. Ja, jag ser ingenting.
Det blir döv, jag ser ingenting. Spotlights hade varit fränt om man hade. Ja, just det. Hade varit coolt att ha på sidorna liksom. Hade varit coolt. Kan vi inte försöka göra sådana fake då? No. Jag tror inte det går riktigt. Jag tänkte jag sätter ut de här blockerna så kan vi studsa ner och dra ihop ett par sådana här lampor som vi tänkte ha här inne. Ja visst. Det går snabbare om man bara kör upp så här. Mm, fast jag hade inga kvar. Oj. Det hade du inte. Fast ja, jag Jo, men vi kör tre emellan tror jag, för då kan vi ha en lamprad i mitten mellan fönstren liksom. Aha. Jag skulle vilja se någon som faktiskt står så där med en telefon. Ja. Vi tänkte göra såna här lampor. Näppligen. Oj. Skrev du näppligen? Nej, jag skrev lampen. Ja, jag tyska. Dialampen, ja. Ja, skakens i lampen, bitte. Ja. Nu ska vi ha alltså såna här. Åh, nu ska vi ha Red Rose. Har vi några rosor? 10 000 röda rosor ska jag se hos mig. Ska jag sno dem som är här nere? Vi behöver ju på antal. Jag har två. Ett par antal. Ja, jag har tre. Finns tre. Inga? Ja, jag hade också tre. Vi får bonmila. Jag tar med mig en massa sån här röd. Det finns inga hemma hos dig. Ja, det är där jag är nu. Jaha. Det är ett isberg jag bor på. Men vi tar och... Ja, just det. Det är klart. Tar och bonmila lite här. Ja, det kan du göra förstås. Du hade väl något bonmilrum? Jag fick inte bonmila. Nej, du får inte göra den nära lampan, för de här lamporna sätter ju ett fake ljusblock här som inte syns. De här lamporna är jättestarka, det tar 8 block iväg innan de börjar bli mörkare. Då åker jag upp och kikar då. Det är natt. Ja, det var det. Ja. Var det någonting mer vi skulle göra avsnittet förutom att bygga det tornet? Vi ska visa hur man gör såna här trådlösa grejer. Ja, just det. Det är natt. Ja, precis. Vad är tiden? Tiden är, ska se... Tiden är 12 minuter kvar. Okej, men då gör det, så kan du få jaga lite blommor. Ja. Jag ska hämta de bästa blommorna i stan. Ja, gör det. Såna här ska vi göra. Jag hittar en blomma. Den bästa i stan. Nej, det är den här jag hittar nu. Jaha. Såna här ska vi göra. Jag hittar en till blomma. Den här skickar ut signal och den här tar emot signal. Hitta en till, Softis. Åh, hittar du en till? En till och en till och en till. En zombie. Mhm. Aha. Ja. Det låter så knasigt. Knasigt bara. Just det, här har vi gjort så här uppgraderingar till barrels. Så nu får du plats 1024 stackar i varje barrel som har sån där på sig. Det är ju fan på. Nu har inte vi uppgraderat allihopa, men det är på gång. Men plopp. Och sen ska jag krepper. Kanske man får ett huvud. Ja, huvuden har vi. Zombiehuvud. Där var de, ja. En hel drös huvuden där borta. Mm. Nu ska jag bygga en redder pearl. Nu har jag 32 bra blommor. Bra bak i bilen. Jaha, 32. Räcker det hen? Här är en hel Det får väl lov att räcka. En hel blommar med har jag här. Blommar med. Nu har jag 41. Plopp. Där är 40. Lite mer. Slimar! Ja, jag kommer ner med dem nu. Oj. Jag är på att dö där. Jag trodde jag stoppade i fel maskin igen. Mhm, precis som när du har kört och handlat. Ja, när du har handlat. Ja, ska jag göra dem till Red Rose Dye, eller? Ja. Rose Red, ja. Plopp, så. Du kan ju få göra lamporna. Ja, det kan jag göra. Ta med några. Ja, du tog samma. Okej. Okay. Ja, det enda som är ledig i och för sig. Ska vi ha några såna här? Plopp!
Plopp. Ingen. Och sen ska vi, de här är jättejobbiga att göra. Jag har glas på mig om det skulle hjälpa, men jag vet inte om man har glas till dem här. Vad heter de där? Är det inverted red cage lamp eller? Ja. Mm. Vad skulle jag ha nu då? Jo, jag har lite såna kvar här. Ska vi ha platt glas? Ja, pains, ja. Mm. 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 Can you feel the pain? I can feel the glass pain. Så, sen ska vi ha några sådana. Nähä. Vad gör du? Jag håller ju på att göra sådär transmitters och grejer. Ja, jag trodde vi skulle göra lampa. Ja, jag tänkte du kan göra lampa så gör jag såna här andra. För annars ja. Kommer vi nog inte att hinna. Ja, oh, men Red Loomer. Åh, oh, glowstone. Nej, inga. Nej, där. Jag känner mig jätte... Avundsjuk. Rörig. På min karisma. Din karisma? Vi har... Oh, vad du är knasig. Ja, det är jag. En potatis. Ja! En potatis! Så där, nu jäklar. Nu har jag 8 av varje. Nej, jag la in fel, gjorde jag. Nej, jag har in fel. Jag har inga facklor. Jag har inga facklor. Jag är så gammal så jag har glömt bort hur man gör. Åh, herregud. Åh, herre Jesus, min skapare. Och här har jag gjort lite fler såna här. Fast det var ju inte Jesus som skapade. Det var ju den där Bosse på högerflanken. Högerflanken? kan du säga vad de här gatorna hette? Nej. Okej. Okay. Jo, men det kan jag väl göra. Ska jag upp och kolla då i de där i Creeper-grejen, eller? Nej, utan du ska uttala det här. Jaha! Där. Så där heter de. Jag ser inte. Vad ska vi se? Gate. Ja, det är den där Autarchic. Men det låter fel att säga chic. Är det Autarchic Diamond and Gate? Nej, bara Gate. Okej. Okay. Den gör man här i. Nej, det var slime här med! Dö! Aggressiv vän. Här inne bygger man sådana. Det här är lasrar som styr, som driver den här. Och de går på elmotorer som sitter där uppe. Det är såna här lampor vi ska göra förresten. Såna coola lampor är det. Coola lampor är det som fan. Nu har jag 56 red loomer nu jävlar. 50. Ja, men det är bra. Ja, det kan det ge fan på att det. Vi ska ha järnbars. Det kan jag fixa. Ja, do it. Ja. Jag börjar med receptet här. Hur många behöver du? Ja, jag behöver 2 till varje. Hur många ska du göra? 3 miljarder. Åh, oh, jäklar. Ja. 3 mille. Vad ska vi se? Vi har ju, ska vi sätta 2 vid varje dörr där nere. På varje sida då? Ja, över dörren får det väl bli. Ja, en. Fast det är ju 2 dörrar. Alltså det får väl bli över dörren. Vart håller du på någonstans? Mitten. Så, räcker det? Ja. Jag tänkte jag drar till ordentligt. Kan du fixa redstone torch och sleb? Just det, sleb ska man ha. Mm. Hur många torchar? Ta 28. Okej, okay, så 20 till. Mm. Och sen lite redstone. Och så plopp. Och sen nu ska han få precis 28. Varför jag sa det. Och sen ska vi ha en stack slebs. Ja, det är lugnt. Och det funkar väl med stone slab kanske. Trä med, va? Ja, kanske. Eller? Det vanlig kobbelsläb ska funka. Titta hur det ser ut. Ja, just det. Kobbel funkar. Ja, men då tar vi det. Hur många... Du behöver rätt många, va? Kör en stack. För det är ju, som sagt, en halv stack på varje sida av den här skiten. Mm. Vart slängde du lyktorna? Eller de här redstone torch? I bänken. Ja, där! Hon syntes inte först. Nej. När är polisskolan? Ja, han ja!
Han var ju röst i ett barnprogram på Fox. Det var han. Ja, han var en räv. Okej. Okay. Alltså. Och vad snyggt det blev underifrån här. Ja, det är svart, det är lite coolt. Ja. Så där, och så sätter vi plopp, plopp. Oh. Det här ser mäktigt ut. Mm. Det här är varning. Då ska jag bara prova här lite. Och sätta dem lite så. Ja. Vad säger du? Kanske blir mycket, mycket bättre. Ja, jag tror att det varit mycket, mycket bättre. Mm, efter mycket om och men har vi bestämt oss att det här blir mycket, mycket bättre. Aj! De här kan man sätta i taket också, om man vill. Liksom undersidan. Ja, just det. Det är rätt coolt. Mm. Kan vi ha... Ja, just det. Kan vi ha fönstren här istället? Ja, det kan vi. Så... bort! De är så hårda de här! Som flickan. Men jag tror att det är nog rätt rätt stuk på de här blocken, tror jag. Så kan man sätta lampan trycker in där. Här. Men Oj, står jag i vägen, jävlar? Ja, du står i vägen, jävlar. Jävlar, står i vägen, jävlar. Ja, men det ska se utifrån, om jag kan. Ja, just det. Måste vi flyga lite. Upp. Ja. Ja, men det där tror jag väl. Det ser väldigt ogenomträngligt ut. Ja, det gör det. Men det är ingen som ska komma in där och fiffla med våra grejer, inte. Var ska vi ha de här wrathlamporna då? Jag vet inte, man kanske slår dem här. Ja. Istället, för jag vill ju inte ha facklor, det passar ju inte. Inga facklor. Inga facklor! Ja, det, ja. Det kommer bli... Ja, fan. Ska inte ha någon liten pelare annars? Jag tror vi kör på de här andra lamporna. De här... Ja. De här lampblocken. Mm. Det tror jag skulle passa bättre, för det vart inget snyggt med en wrathlamp där. Jag tycker inte heller. De är bra, men inte så snygga. Inte så, nej, precis. Vit kanske. Nu har vi inte visat hur man gör trådlöst som vi lovade. Ja, med det där, ja. Ja, vi kan visa hur det funkar i alla fall. Vi kan gå ner i creeperhålet. Ja, nej, jag kan ta det härifrån. Avsnittet tar ju snart slut. Ja, det kan du göra. Om du har en spak, eller kan fixa en spak. Jag fixar en spak. Vi har ju ett jättebra hål här nu då. Där sitter en wireless receiver. Och där sitter en wireless receiver. Och det ska sitta en på den där också. Den tar som sagt emot ström. Där har vi en sån. Och här har vi en transmitter. Det är en sändare, den skickar ut ström. Creeperspawnen där, den har frekvens 0. Nej, 1. Okej, får jag den, tack. Åh, du kan få spågen. Tack ska du ha, tack, tack. Den har frekvens 1 och den har frekvens 2. Så om jag sätter den här på... Här har vi de två namnen. Om vi sätter den här på 3 och den här på 3. Så. Och sen kör vi in lite ström. Så lyser den. Åh, oh, trådlöst! Jaha! Nu ser de här lite coolt också. Just det, tog jag bort den för... Ja, just det, det gör de. Jaha. Så om jag drar ner den här till... Den där till exempel. Då, nu börjar vi snacka här. Bara du inte rör våra... De där nu. Nu ska vi se om det har varit rätt. Nej, det har varit inte rätt. Ja, just det, den är ju avstängd här nerifrån. Flippar du spaken en gång? Splutt! Eller förresten, dra på den igen. Splutt! Jag måste stänga av den här nerifrån. Det var... Den här är ju på samma här. Okay. Så. Nu kommer Enderman! Åh nej! Nu kommer Enderman! Nej, jag kommer inte upp i hålet, stäng om! Splutt! Jag har inte sett någonting. Oj, nej, det kommer Enderman fortfarande! Gör det? Ja, men den sitter på fel så. Nu. Nu är det massa där nere igen, jävlar! Ja, precis som vi sa. Men jag ville visa. Och då gör man så här. Plopp! Och sen... Ja, nu vill jag inte göra mer. Nej, det blir så... Alla hoppar ner här av någon anledning, så snor de och placerar ut massa block här. Det gillar jag inte riktigt. Men det är så det funkar, och så ska vi ha här inne med massa såna här.
Och så ska det förbli. Man behöver inte ha massa sådana här, det räcker med en, så ändrar man bara frekvensen. Men vi vill att det ska vara häftigt, så vi ska ha en till varje. En till varje spawner. Nu ser vi ju egentligen vilka monster vi har dödat flest gånger med huvudna sådär. Ja, just det. Det gör vi. Hunden! Ringde hunden här. Men ni kan få ge förslag i kommentarerna. Vilken färg på lampor tycker ni att vi ska sätta här? Röd. Du tycker röd. Jag tycker vit. Vad tycker ni? Tycker du som jag? Tralala. Röd är ju danger! Danger! Ja. Get on the floor! Danger! Ja, men då kan, jag tycker ni kan få ge lite förslag. Ja, absolut. Gör det. Jag kan ju, vi kan ju inte ta alla förslagen, det går ju inte. Nej, men det är klart vi kan ta emot alla förslag, men vi kan ta emot alla förslag, men vi kan inte utföra alla förslagen. Då blir en regnbåge här. Ja, exakt. Det är konstigt för ögonen att se på massa färger överallt. Ja, precis. Och tack så jävla mycket för 10 000 subs. Ja, det är coolt. Det är så jävla awesome. Hoppas ni gillar videon igår. Ja, hoppas ni gillar den här också. Mm. Och ni, om ni gjorde det, så får ni gärna lämna en liten like, en liten, jajamän, tumme upp. Klicka på like, men för fan vad Enderman står här nere. Ja, förlåt. Jävla Enderman jävlar. Som har snott en blomma. Ska, oh, jäklar. Det är så mycket, ja. Ja, vi ska fixa här, så du inte hoppar ner där. De skriker på mig, jag hör ingenting här. Vi ska fixa så du inte blir sådär, det, ja. Vi lovar. Men då ses vi på måndag. I någonting. Och så ses vi på tisdag i Feed the Beast. Så jävla nice. Det är det. Vart är du? Jag vill vinka till dig. Jag är här nere i vattnet, i våran lilla hål. Ja, smart. Så där. Ah, jäklar! Du blåste iväg mig. Ja. Vart tog du vägen nu då? Där! Vi får! Va? Där var du, ja. Hejdå! Hejdå! Jävla pickax funkar aldrig. Vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.